Ja, det gör Vi Vi ska prata om ett annat stort orosmål, nämligen att många barn och unga står eller sitter stilla större delen av sin vakna tid. Faktiskt. Mm, det visar en ny studie från Folkhälsomyndigheten. Mm. Och enligt studien är, unga, är det unga som känner hög skolstress mindre fysiskt aktiva än de som känner sig mindre stressade. Det här ska vi tala om tillsammans med Karolina Klift som är verksamhetschef för Generation Pep. Välkommen! Tack så mycket. Ja, du, hur reagerar du på, på, på Folkhälsomyndighetens undersökning att barn rör på sig I princip alla barn rör på sig för lite? Ja, Det är såklart oroande. Det följer ju andra studier också, som vi vet. Och Det är samma mönster med att Tjejer till exempel rör sig mindre, tonåringarna allt mindre. Och Det är ju såklart oroväckande. Vi vet att just fysisk rörelse är så otroligt positivt för väldigt många olika faktorer. Och Vi vet också att det är väldigt ojämlikt. Att det är Vissa grupper som halkar längre efter. Och Det kommer också visa sig på hälsan under både individuellt och också för samhället på lång sikt. Så att Det här är viktiga frågor. Sen är det alltid så här att jobba preventivt och börja i tid. och så där. Det kan vara klurigt, men det är otroligt viktigt att man tar tag i de här frågorna nu på en gång för att skapa bra förutsättningar för barn och unga att få en god hälsa. Och Hur gör man det? Jag tänker Det är hög press på eleverna, det ska göras läxor, och det pluggas mycket. Och i den här i Undersökningen så visar det också att det är ingen skillnad på helg och vardag. Vilket jag lite grann på. Så hur, ska man, hur ska man få barn och unga att röra på sig mer? Ja, först och främst så måste man ju vända sig mot alla de vuxna som påverkar barn och ungas möjligheter att röra på sig. Alltså det handlar ju allt ifrån att man måste samverka på olika nivåer. att Vi måste ju ha en, en, ett engagemang som sträcker sig. I förut har man kanske tänkt att det här ska idrottsrörelsen lösa eller det här kanske skolan ska ta hand om. Vi behöver mer idrottstimmar. Eller det här borde man lösa på hemmaplan. Det här får föräldrarna ta hand om. Men det ser vi att det, det löser sig inte. utan Vi måste jobba på alla nivåer så att förutsättningarna förändras så att barn och unga i de som de möter, att det finns en, en uppmuntran, en möjlighet förutsättningar och att inte det är ojämlikt att det ska spela någon roll var du är född eller vilket kön du har eller vilken inkomst dina föräldrar har. Utan att det finns, det finns lekparker, det finns grönområden, det finns möjlighet till skolan där alla barn och unga finns. Och det finns också hjälp, inspiration och stöd för föräldrar. Vi kan inte lägga allting bara i en kopp, så att säga. Utan vi måste samla många olika för att förändra här. Hur stor del har skolan i det? Jag tänker på så aktivitetsrum, på raster och, och sådär. Det är klart att skolan är en unik arena på det sättet att där har vi alla barn och unga i stort mm. sett. Så utifrån ett demokratiskt perspektiv och ett jämlikhetsperspektiv så är det en fantastisk arena. Sen har ju skolan ett stort uppdrag som de har, så där måste man ju se till så att man skapar förutsättningar för skolan. Och vi vet ju också att Kommer man i rörelse så kan det också förbättra förutsättningarna för att man också lyckas i skolan och mår bra och kan prestera bra i skolan. Men här måste man ju gå in och stötta upp och hjälpa skolor. Det har vi gjort med ett digitalt verktyg i Pep Skola, som vi kallar där man kan få inspiration och stöd för att systematiskt få in lite mer rörelse. Och då handlar det om rörelseglädjer, vardagsrörelser, mm. inte som så höga trösklar. Men skulle du vilja se förutom då gympan som är i skolan, skulle du vilja se mer rörelse i skolan, alltså, alltså på andra lektioner, så alltså att man borde tänka på mer rörelse utöver just gympan i skolan? Jag tror att väldigt många som har börjat med det på olika skolor runt om i landet vittnar om att det är väldigt positivt mm. att man får positiva effekter, man får barn och unga som mår bättre och som dessutom kan få för bättre förutsättningar i skolan. Så det tror jag absolut är en, en bra lösning. Men som sagt, skolan kan inte lösa det här själv utan vi vi måste också titta på andra. Mm. Vi måste alla ta ett ansvar där vuxna påverkar barnungas förutsättningar så att vi kan vi måste hjälpas åt i den här frågan men absolut skolan tror jag kan ha aktiva raster till exempel och men, mer rörelsepauser på en lektion. Sen är det ju så också att i, i, alltså friskvård är ju en klassfråga i Sverige idag. Absolut. Var... Vad känner du spontant kring att det är så? så ja, det, är det. Det, det tycker jag är för rent ut sagt. Jag tycker det är, det är synd att det ska vara på det här sättet i ett sådant land som vi har. Vi har förutsättningar att skapa mer rättvisa förutsättningar. Och idrottsrörelsen gör mycket redan. RF har ju tagit tag i tagar här ett tag sen med strategi 2025 och jobbar ju intensivt. Så där finns ju också tankar hur man kan göra idrotten mer inkluderande. Jag själv som började med fridrott när jag var 11 år. Mm. Då har många slutat med sin idrott redan. Så att Det är klart att det är, det är ett problem vi står inför, men det finns också ett stort engagemang. Vi ser att det är väldigt många som förstår problemet och är beredda att ta tag i det. Och Det hoppas vi såklart ska göra skillnad för kommande studier, så att vi inte ser de här eh, tråkiga siffrorna. För framförallt för för individens hälsa, men också för samhällets belastning i, i framtiden. Mm. Men för dig så, Du har ju haft rörelse som en del av ditt liv. Liksom från början. Men jag tänker att det är många barn och unga som liksom inte vill riktigt. Jag kan tänka mig att om man tittar nu som förälder så känner man att mitt barn kanske rör sig för lite och jag pushar och vill inte. Och det kan man ju behöva göra själv ibland också, pusha sig till att träna. Vad har du för konkreta tips? För, ja, för det första göra? ska vi nog inte prata om att träna. Vi ska, inte, vi ska inte lägga ribban där, för alla gillar inte att träna om man kopplar det till idrott. Mm. Det är inte alla som gillar det, utan vi ska prata om eh, rörelsepaus, resa sig, ställa sig upp ibland om man sitter med sin skärm, ta en paus. Ta en paus på fem minuter. Bara kom igång. Rör på dig. När reklamen kommer här så småningom, ta en paus i soffan. Res dig upp, gör någonting. Alltså att vi sänker mm. ribban. börjar med att gå ut tillsammans. Gör någonting tillsammans. Alltså det här att det inte behöver vara ja, men nu ska jag ut och träna. Och det ska vara, för Då tror jag att vi sätter ribban för högt. Vi måste ju nå alla barn och då måste mm. vi möta barn där de är. och Då handlar det om att en del inte tycker att det verkar kul att träna just. Men då kanske det är en promenad eller det kanske är att göra något, bygga någonting men där man ändå står och sätter sig upp och liksom rör på sig på det sättet. Att Hur ni... är i din egen familj då? Med det här? Ja, det är alltifrån ifrån eh, små hinderbanor <laughs> med böcker ute på vardagsrumsgolvet Aha. till att vara ute och eh, springa och leka. Att man försöker liksom, hitta på och man har möjlighet att man hittar på saker tillsammans med sina barn. För då, då kommer man ofta mm. i rörelse allihop och det mår mm. man ganska bra. Av. Och att alltså, då... det inte behöver vara så himla avancerat. Släng ut ett gäng pinnar och så bygger vi <laughs> något med det. Så är vi ändå i rörelse och vi flyttar på så vi, vi har den här vardagsrörelsen som vi behöver. Och förhoppningsvis också roligt tillsammans. Ja, absolut, det gör man verkligen. Carolina ja. Klyft, tack snälla för att du kom hit tack. och gav oss lite inspiration och tips. Verksamhetschef alltså för Generation Pepp.